All right. Du har hörselskydden på dig. De är helt okej. Bra. Stig fram till skjutbänken. Det du har framför dig just nu är en oladdad Walther P22. Och nu är den. Nu är det den. Stoppa i så. Och ner med den. Håll vapnet, gärna fingrarna borta från den här delen. Den här delen kommer röra på sig. Ja. Det kan göra ont. Men den det... kommer ju vara där sen. Vad sa du? Den kommer ju vara där sen. Den kommer vara där sen. Men den här inte håller där. Mm. Och akta dig för hammaren. Så rikta vapnet framåt så att du ser riktmedlen här. Den här ska vara i samma höjd som det bakre siktet. Men eftersom vi bara har kul just nu så behöver du inte riktigt oroa dig för att sikta riktigt annars. Jo. Eld! Oj. Oj. Eldupphör, proppa och lägg vapen. Ladda! Eld! Jag verkar ha fått en dålig batch ammunition här. Jag verkar inte vara sådär jätteglad på att föra igenom slutstycket. Okej, okay, det är där. Det är ju bara 4 skott. Enligt tradition med andra ord. Du räknar med den på svarta, eller hur? Ja, 1, 2, 3, 4. Då är det 4 träffar. Då är det bara att markera.